Varför har ni ordnat det här dagen? När vi har ju ordnat för att vi utsågs, eller Larsmo utsågs till Finlands lyckligaste kommun. Och så tyckte vi att vi behöver ha ett litet jippo för att manifestera det här. Och så bjuder vi på det här olika aktiviteter. Och vi har tänkt att speciellt med barnfamiljer och män vuxna. Så egentligen till alla Larsmobor så riktar vi oss med det här evenemanget. Och det här så bjuder vi på grillakorv och kaffe och dopp. Och framförallt så har vi ju tur med vädret idag. Så att det ser ut som att det kommer mycket folk hit. Och här har vi ju verkligen önskat. Det här är ju också en möjlighet för Larsmoborna att träffas. Vi har ju som inbjudit Larsmoborna allihopa. Och det här är ett sånt vinter... evenemang, att ofta så finns ju sommarevenemang, men det har ju funnits lite färre sådana här tillfällen på vintern att kanske träffas. Och ser man ju nog idag, speciellt om man ser på Pulkabacken, så är ju verkligen popp idag. Okej, så kör vi bara. Ja, så får du komma. Tästa gruppen. Ei alla kaara näri. Joo. Vain tiistat tulee tähän. Ah, inga usportslihet. Voida katsar. Värdiga. Föreningen Vårt Larsmo, skulle du vilja berätta vad det är? No, det är en kulturförening för olika kulturutövningar i Larsmo. Vem som helst kan ansluta som medlemmar.
Ja, bland annat anordna eller delta i så i det här i grevens tid hade vi i somras. Var vi som en förening med Bjärgas hembygdsförening. Och nu har vi lite västernkväll hade vi i fjol också på Solstrand. Och nu har vi det här. Vi bjuder på kokosbollar i samband med det här vinterkarnivalen i sportplan. Nå, hur länge föreningen verkar? Föreningen har verkat sedan 2004 i samband med det här Grafton-jubileet. Det här tar sig ut många. Du kan nästa flicka komma redan och sätta hjälmarna på sen också. Hej, vad heter du och var är du från? Okej, jag är Patricia Haglund och vi kommer från Fäbodavägens stall. Och jag är från Jakobstad. Och vi kommer hit för ponnyridning och tar barnen så här Fusse och Johnny som vi har med oss, de här ponnysarna. Vad är det för raser och hur gammal är det? No, båda är ganska gamla vad ska jag säga, herremän. Tusse är en Welsh Mountain Pony och den här Johnny är en blandras. Johnny han är en glad pensionär redan, han är 23 år och Tusse är, oj hjälp, 19 eller 20. Men de är pigga och de trivs ändå jättebra i sitt jobb så de är gärna med. Och de är vana, de har varit på många ponnyridningsställen så de är jättevana med det här. Hur läser ridningen i att det är populärt? Ja, ridning är jättepopulärt. Det har blivit mer populärt de sista åren. Och framförallt så är det ju mycket vuxna som har börjat rida på nytt. Att det är många vuxna som har ridit i ungdomen och börjat på nytt. Och hos barnen är det popp att här är ju jättelång kö idag. Så att det kan ju se själv att det är, åtminstone de här yngre barnen tycker att det är jätteroligt. Vill du ha fläng? Om jag far åt mycket korv? Det går nog mycket åt, ja. Så det är gården som bjuder. Vems korv är det? Det är Snellmans korv. Det är för lyckliga, årets lyckliga kommunen i Finland. Och det är den som bjuder Lars Låt. Thank you.
tycker de att det ordnas vinterkarneval? Jo, det är nog ganska bra. De har ju mycket aktiviteter och så gör. Så. Jo, det är bra. Ja, och hur kommer det så att du just skrinnar? Nej, jag börjar med här. Jag ska få och skidor, baguette och så läs. Ja, tänker du prona av det tingen att skrinna och skidor? Nå, nu, vi får se henne. Ja, ha så kul.